Tjenare igen allihopa. Det är den vinklippte sheriffen. Nej, vinklippte jag väl inte, men jag mår sådär jättebra. Och jag mår fortfarande inte riktigt bra. Jag är så förbannat yr i huvudet. Ja, mer än vanligt vill jag påstå. Men jag tror det ska gå över detta med så småningom. Men jag vill passa på att tacka er alla människor som har varit så snälla i kommentarsfältena på mina videor jag har lagt ut. Återigen, ni är guldvärda, ni är fantastiskt snälla. Och att man ska ha åsikter och vara rak och ärlig, det ska man vara tycker jag. Det är ni de flesta i alla fall som jag upplever det. Men man kan aldrig vara säker till 100%, för det har man ju märkt nu. Man får väl lita på sig själv och hålla sig till det. Och så får man väl se vad som händer om vem man kan lita på och inte och så vidare. Det är tråkigt att man ska behöva vara så misstänksam mot människor, medmänniskor. Jag tycker det är tråkigt. Men tyvärr ser världen så ut idag. Det är så mycket falskhet och falskspel och skit. Så det är hälften hade räckt tycker jag. Men vi som känner varandra sedan länge tillbaka på tuben och jag menar... Och jag har aldrig haft ett otalt, jag har väl haft med någon kanske som inte har gillat mig eller tvärtom kanske, men det har varit väldigt sällsynt. Så jag är väldigt glad för att jag har er alla vänner på YouTube och som är på min kanal. Jag tycker det är, ja, jag är så glad på det så det kan ni inte tro. Och all feedback jag har fått ifrån er, det... Det värmer. Och det kan ju framstå i den här videon när jag gjorde om det här att jag blev så besviken och så vidare. Att man framstår så som en jävla gnällspik och kärring som gnäller och gnyr och det ena med det andra. Och inte talar om vem det gällde. Nej, jag tycker det finns ingen anledning att hänga ut någon människa oavsett. Jag gör det till det. Men det var en som tyckte att jag har sagt A så ska jag säga B, men jag tycker inte det är relevant att göra det. Det har inte med saken att göra, utan det räcker att jag har berättat det som jag har gjort. Sen är det bra för min del med det i alla fall. Jag tänker inte offentliggöra vem personen fråga är. Men det är ju så här också att man går ut som jag har gjort och berättar saker och ting. Och det är väl ett sätt att få det ur sig också. På det lätta trycket så att säga lite grann va? Och höra vad andra människor har för åsikter och så vidare. Om olika saker, det kan vara vad som helst. Det var lite lättare denna gången. Men... och jag gör inte det för att jag tycker synd om mig själv. Det är bara inte det handlar om. Och det har jag varit väldigt tydlig med. Det handlar inte om det. Utan jag vill bara på det ur mig liksom. Och på delge. För det kan gå med människor som man tror gott om. Så att, och det gjorde ju väldigt ont naturligtvis, det är klart att göra och det sitter som en tagg, självklart gör det det. Men det är som de säger, tiden läker alla sår och så är det här också. Det kommer att bli bra igen. Jag har så många andra vänner där då så att... Och idag är det riktigt varmt ute i gott folk. Man har inte varit ute med prejar och för jag har inte kunnat det för jag har varit så yr och mått så dåligt. Så därför har jag inte varit ute i solen idag. Men jag hoppas att jag ska känna mig bättre imorgon. Och kanske få gå ut med det i stumpan och få lite frisk luft också. För man behöver lite frisk luft också att komma ut. Jag har mest legat hela dagen faktiskt och... Inte gjort ett jävla skit egentligen. Så att så ser det ut mina vänner. Men ni får ha det så bra allihopa. Och tack återigen för era fina feedback som jag får på mina kanaler. Och mina videos framförallt. Jag önskar er en fin fortsatt dag i solen. Och bränner inte och skålar er nu av värmen. Utan ta det vackert. Ha det så gott allihopa. Tjingeling från sheriffen i Angered.